Okej, lystring. För ungefär 30 minuter sedan så föll Kubalesi-basen i rebellernas händer. Vårt uppdrag är att tillsammans med våra nordiska vänner slå ut startbanan. F-16 agerar jakteskort. Finska Hawks kommer att slå till mot bränsledepåerna. Vi startar upp och förbereder start, men startar inte riktigt ännu. Förstått? Uppfattat. Bra. Glöm inte att mata i brytpunkterna också. Bekräftar huvud nere. Vi låter våra allierade flygplan starta först. Så finnarna med deras Hawks kommer att sätta igång först. Och sen så antagligen de norska F-16. Är det förprogrammerade brytpunkter eller ska man lägga in dem manuellt? De är förprogrammerade. 9099 borde programmera Ja, in men dem. den biten kan jag. Jag undrar om jag är tvungen att mata in dem manuellt. Nej, de ska vara förprogrammerade. Och är de inte det så vet jag vart vi ska. Det är inte långt. No, Jobba första på det. norrmannen rör på sig just nu. Verkar som finnarna bara fick en håk i luften. Jag hade väntat mig två. Vi har bara en brytpunkt. Har vi bara en brytpunkt? Ja, det är den enda jag hittat på fram i alla fall. Okej, det kan vara så att brytpunkterna inte fungerar som de ska med andra ord. Den är 5 km bort, så det var inte så jävla långt. Brytpunkt 1 ska vara vår klockan 3 egentligen. Så jag tror att du kan Ja, ha en men på. nu fick jag en B2. Okej, jag har nämligen fortfarande LS där. Så jag tar täten, du följer efter. Ja, när jag bläddrade igenom dem bara. Okej. Erik 1 taxar ut. Vi kommer inte nödvändigtvis pröva på en rotestart, men vi kommer pröva på en något synkroniserad start så att vi inte hamnar för långt ifrån varandra. Sen så gör det ju, kan vi inte lika gärna hamna för nära F-16-planen heller. Det är bara att låta dem starta. Om teknikerna har programmerat brytpunkterna korrekt så kommer vi ligga i position så att vi kommer jäms med startbanan. Det är i dagsläget oklart huruvida insurgenterna har fått dit något slags luftvärn. Ja, medan vi står i väntläge på vid banan där så kan jag ju kolla kartan också för säkerhets skull. Uppfattat, gör så. Norrmännen lyckades bara få två F-16 klara i tid. Motståndet är inte känt i dagsläget. Men på basen stod åtminstone fyra finska MiG-21. Så förvänta dig att de används mot oss om det dyker upp något slags flyg. Väderleksrapporten säger klart väder, vilket är tur därför att alternativet hade varit regn och rusk. Jag tar upp position till vänster på banan. Jag uppfattar Batumi. Nu ska vi se, vad har vi för QFE på... Ja, vi har ingen målpunkt heller.
Målpunkt är, borde vara brytpunkt 3. Brytpunkt 3, okej. Okay. QFI är 10013. Jag ska bara mata in. Punkt 3 om du bryr dig om sådana saker. Ja, B3 är nu M3 hos mig. Japp. Jag uppfattar att Erik 2, är du klar för start? Jag ska bara ladda in QFE också. Uppfattat. Där. 10, 11. Vi har känning på radarn. Yes. Norrmännen rapporterar att de har engagerat MiG-21. Vi sticker. Vi följer brytpunkterna i allra största möjliga mån. Noterar. Hjul uppe. Utgå från att brytpunkterna är ur funktion just nu, så verkar brytpunkterna inte visa rätt. Vi går in lågt över havet och navigerar för hand. Bekräfta. Yes. Norrmännen har nedkämpat åtminstone en MiG-21 ovanför oss. Jag ligger i underljudsfart just nu. Åtminstone en MiG-21 lever fortfarande. Status oklart, norrmännen. Norrmännen har fortfarande båda sina plan igång. De är engagerade en MiG-21. MiG-21 är rakt framför oss. Under inga omständigheter bryter vi. Vi fortsätter vårt mål. Bekräfta. Det är uppfattat. Jag svänger till kurs 0. Det är uppfattat. MiG 21 nu. Vår rakt ovanför oss. Vår klockan 6. Norrmännen har den, så vi borde inte vara i något större besvär mot den. Nej, jag har koll på den. Brytpunkt 2 fungerar inte heller för min del. Någonting har gått fel på den punkten. Norrmännen befinner sig alltjämt i strid, men verkar ha nedkämpat MiG-21. Nej, fel av mig. MiG-21 är ej nedkämpad. Nautiska mil bakom oss. Uppfattat. Det finska planet är på väg mot kurs också. Så de ligger gott till. Du ligger just nu min klockan 2. Jag vet, jag körde min klockan 9. Eller förlåt, du ligger min klockan 9. Jag kollade fel. Nej, jag hade nej, rätt. Du ligger min klockan 2. Vad sa du? Du ligger min klockan, ja, klockan 9 ungefär. Ja, du får ju ta täten om du vill. In mot Batumi och fälla mot startbanan om du vill. Jag tyckte brytpunkterna verkade funka, så jag går på dem. Okej, mina brytpunkter fungerade inte, så bra att de fungerade. De dyker upp för mig i alla fall.
Men brytpunkt 2 ska ligga precis rakt framför dig nu, så du har helt rätt i det. Ja, det gör han. Bekräftar att norrbaggarna har skjutit ner 3 stycken MiG-21. Jag tar rygg på dig. Då har jag målet. Yes. Jag tar rygg på dig. Uppfattat. Se upp för luftvärn på målplatsen. Vi ligger nog lite illa i kurs skulle jag säga. Jag tror att vi behöver svänga in lite mer mot målet. Jag passerar dig nu. Upp. Tornet. Erik 2 gick i backen. Jag säger det igen. Erik 2 gick i backen. Jag befinner mig på målet och är redo att fälla på startbanan. Jag låg lite lågt där. Det kan man säga, ja. Fältlast, fältlast, fältlast. Bekräftar träff på startbanan. Sticker hemåt. Av på farten och sticker tillbaka till Batumi. Jag ligger lite fel i kurs så det är bäst att jag korrigerar. Lägger mig lite bakom bergen. Kubaletti, detta är Erik 1. Vi står redo ifall ni behöver oss att ladda om för att understödja Search and Rescue för Erik 2. Se till att norrmännen är informerade om... Airfield 2-1. Batumi, clear to taxi to runway 3-1. Aquila 1, redo att starta. Uppfattat att Aquila 1 tar över Search and Rescue för Erik 2. Kila 1, last 16 bomber, redo för 9-liner. Kila 1, detta är Erik 1. Vi bekräftar att målområdet är lätt försvarat, men betänk att insurgenterna kan ha marktrupp i området för att leta efter vår pilot. Vi såg dock ingen skärm, dock behöver inte det betyda någonting i slutändan. Vill dock informera Aquila om att Erik 1 kommer in för landning. Aquila 1 har lämnat basen. Uppfattat.
Bear to me, Erik 1, final approach. Erik 1 har landat. Enfield 1-1, taxi to parking area. Uppfattat, Batumi. Här, Kila. One, vad sa du? Oops, sa jag. Jag fällde visst halva vingen samtidigt som jag fällde lasten. Mayday, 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 mayday. Här Kila 1, israelerna kunde flyga en eagle med halva vingen. Jag hoppas du har samma förmåga, klart slut. Det brinner då. Du kommer få oss hemskickade och ersätta med F7. Akila är väl F7? Jag trodde Akila var F21, men jag har kanske fel. Kanske det. Nej, F21 är väl Wolf. Någonstans så har jag en cheat sheet på det hela, därför att jag skrev ner allt det där när jag arbetade på Scandinavian. Det finns väl två i två Ronneby, två F7, två F21. Men jag kan ha fel, jag har inte det där i huvudet. Det fanns en anledning till att jag skrev ner allt det där en gång i tiden. Erik 1 parkerar. Erik 1 slår av alla system. Bekräftar att Aquila 1 är på väg in med brinnande vinge. Aquila 1 request priority landing. Jag är inte helt säker på att du får det. Ett finskt plan är på väg in just nu. Norrmännens F-16 befinner sig fortfarande över bergen. Du har så mycket priority du kan få, i alla fall från vår sida. Finnen ligger nu din. Kan du ens fälla ut några ställ med den där skiten? Det märks.
Jag tror du kommer in lite för fort. Ja, men jag har inte... Ja, då. Erik 1, Lakila 1, bekräftar ställe ute. Det verkar vara en bränslebrand. Läckage från vingen som antänds utanför flygplanskroppen. Så i det verkar du i alla fall ha någorlunda tur. Kille 1 på final. Misstänker att jag kanske får hålla lite högre fart än... Vi får se. Jag tror att du tappar höjd för fort. Ja, men jag byter höjd mot fart. Akta bilvägen. Roliga var att du buggade, du laggade ur precis i slutet där för mig, så det såg verkligen ut som att du skulle krascha där ett tag. Aquila One är bekräftad nere på marken.